Hej, jag heter Ivar Kryger. Musikalen om mitt liv har premiär i september på Kalmar teater. Det blir drama, humor, dans och musik. En kväll du inte får missa. Redan nu har över 2000 köpt biljett. Vi har därför släppt 1000 extra biljetter nu. Skynda dig att boka innan det är för sent. Gå in på ivar.life.